Mitt namn är Kristoffer Wardon och jag arbetar som utbildningsadministratör på sektionen för omvårdnad. Som utbildningsadministratör arbetar man i samarbete med lärare, VFU-handläggare och studievägledare. Vi hjälper till med det logistiska och ser till så att allt det som sker i samband med undervisningen fungerar utan problem. Vi arbetar bland annat med registrering, gruppindelning, lokalbokningar och scheman, tentamen och betyg. Vi hjälper ofta lärare med innehåll till läroplattformen, som till exempel med innehåll i olika medieverktyg, skapar tester och kontrollerar inställningar. Vi är också involverade i olika utvecklingsprojekt som rör våra administrativa system och distanspedagogik och verkar för att allt det administrativa kan ske så smidigt och säkert som möjligt. Det är väldigt roligt att kunna stötta studenter och lärare och vara med och skapa struktur under utbildningstiden.